Sì. Bravissima Nike. Nike, mi guardi? Och nu, den här är ju syralös, så den är ju, påminner ju om vanlig feta också. Älgkalv. Och så vill de ju vara nere i västen och... Ja, de är lite olika färger. Nej, det är så. Ja. De var ju mer rödbruna när de föddes. Men de är ju lite. Ja. De här är ju ganska rödbrunade. Men hon var ganska rödbruna när de föddes. Ursäkta. Du bara håller den här mot mig, den filmar hela tiden. Ja, det kommer bränsle nu då. Det är någonting jag visar kompisarna i Tyskland. Nu kan du visa dem i Tyskland. Jag vet inte, såg det bra ut? Jaha. Vad syntes hela jag? Okej, okej. Ja, till en djur här. Det var inte min, det var inte. Det var så att det var ett konsult som var runt på kommunen här och skulle kolla hur man skulle öka arbetstillfällen och besöksnäring och... Ja. Och de tyckte ju att vi har ju jättefina med älvarna och Barberg och... Men skulle man skapa någonting som ger någon effekt, då måste det ju vara någonting unikt. Så det, ja, precis. Till exempel en älgfarm, sa den här då. SLU hade ju kontakt med, samarbete med Ryssland när de hade älgar för mjölkning. Inte för turister, utan de sålde mjölken till lasaretterna. Och Christer, han jobbade ju på att det skulle vara någon som skulle starta en älgfarm. Men det var ju ingen. Så när han slutade som kommunalråd så hade han inte gjort det själv.
sen. Ja. Det tar ju alltid några år innan man har alla papper. Och... Vad sa du? Mamma! Hon får lite... Idag. Hur länge har ni hållit på nu? Vi köpte de första älgarna 96. Och det var två, så att, och en av dem, Helga, har vi fortfarande kvar. Och hon är nu 17 år då. Men hon är ju en gammal dam. Vart köper man älgar? När vi startade då köpte vi två genom Kolmårdens djurpark och en genom Junsele. Men de var viltfödda och det var ett olyckor med korna, så kalvarna var övergivna. Och de blev inlämnade dit. Och när vi köpte hem dem. Och fick vi ju jobba väldigt intensivt med dem. För första veckan är ju jätteviktig på prägling. Men det gick bra. Ja. Jag hörde Klintan var bäst. Ja. Han skulle ha varit 15 år. Dog han av ålder? Han blev sjuk. Så att vi tog bort han. Det var dåligt. Mm. Skulle jag kunna tänka mig? Bara fråga nu hur man ska ta sig in. Ja, det går. Ja, det går. Ska det du? Om man bara går mot oss så går vi. Så far och stor det där. Wow, va? Det är kort, mamma. Det är kort med husen där. Va? Nej, det där får du inte. Du får inte dricka. Håll in med. Så. Nej. Får du gå ner. Vill du ha något också? Ja, ja. Det är så roligt. Det är så roligt.
Det är riktigt mäktigt. Här får du tillbaka grabben. Hel och fin. Har du en kladdig? Ja, han är den här. Den gråa är inte farlig, men det är... Ja, nu är det inte farligt, men... För en vecka sedan, då var det inte så att det hällt olja på. Nej, det har att göra med hårdhällningen. Vi kanske kan jag stod den här och sen blir det en ny vägning och vi ser att det är en del som bara kommer in i tiden. Det är ganska lite jämfört med Ellie. Den är riktigt stor. Mycket större. Det är ganska många som inte ens vet om att det här stället är fint. Det var för stor. Det var för stora, man måste vara liten. Har du ofta? Ja, men titta där. Vilken tur. Annars är det bara ganska... En vindstilla har vi broms här. Och den ställer här bak i benen. Ja. Men du, när du mjölkar det, så de står som kor där, i princip. Mäktig krona den här. Du var inte med i filmen. Jag zoomade in så bara älgarna som syns det. Hårt.